kan nu visst inte känna att det. Att det är hon. Hvad skat? Får man en kys? Hvor så fanden er hun finner en dansker i bygget her oppe? Han garanterer av fy. Vi bor jo til morgenen. Du har atlet deg altså enn å gjøre det. Alla är fästa badna män. Man kan ens inte göra det på en annan mat.